Ja, tjena mors och välkomna till dagens lilla avsnitt. Jag tror att det kanske blir en liten spräckning av halvtimmen idag, för jag har egentligen så mycket så det räckt för en timme, men jag tror jag lärt mig att det blir för mycket för dig att lyssna på. En halvtimme nu kanske lagom. För att egentligen så har jag så mycket i skallen, den är sprängfylld med grejer som jag skulle vilja tala om. Jag skulle verkligen vilja ta upp och belysa det mycket mer det vi ska titta på idag. Men återigen, försök att hålla halvtimmen, och det är ju inte en av mina specialiteter som du vet. Jag har ett egenproducerat avsnitt i veckan. Jag tycker att det räcker mer än väl för mig nu. Och särskilt nu när så många av oss som håller på med tuben. Jag vill se att det är något konstigt som pågår i kulisserna. Som jag har sagt flera gånger förr, så vore det verkligen kul att känna någon som verkligen på riktigt visste hur tuben fungerar på insidan. För det är lite mystiskt faktiskt på algoritmsidan just nu. Men vi ska inte fördjupa oss i det heller nu. Däremot så vill jag redan nu och tidigt i programmet verkligen be dig om att trycka tumme upp, trycka prenumerera såklart och lilla klockan, så du alltid får aviseringarna. Och vill du också stötta kanalen, så är jag såklart väldigt tacksam för din gåva via Swish. Det håller liksom humöret ännu lite mer uppe. Tack ska du ha. Jaha, med det passerat så har jag som sagt lite allvarsord idag. Motsatsen till det kanske kan vara de här shortsen som jag satt igång med att producera. De är bara en minut långa men kan innehålla lite rolig underhållning. Jag har testat det lite grann nu och det ser faktiskt positivt ut. Så håll utkik efter mina shorts. Det blir nog, ja, jag tror att det kanske kan bli 3 stycken i veckan framöver. Planen är tisdag, fredag och söndag. Oj, hela 3 minuters underhållning. Men man kan faktiskt få in lite roligt på det. Och det kan vara många olika ting, men det ska inte vara allvarsamt, det har jag i alla fall bestämt mig för. Det ska vara sånt som framkallar ett smil, inte som i dagens program som kanske mer ger en ledsen uppsyn. Men så är ju världen nu. Det är svårt att komma förbi det onda som icke-kvalificerade galna så kallade ledare, det de serverar åt oss som vi så tacksamt ska ta emot. Jo du, själv så är jag ganska, jag är frustrerad och förbannad över vad folk i ledande ställning nu rullar ut angående vårt knappt existerande försvar och den hotbild som sägs finnas mot Sverige. Att vår lealösa media inte förmår att granska det här hårt, det visar bara återigen på att de saknar all kontakt med sin roll som den granskande delen av vårt samhälle. Inga frågor, ingen retorik, ingen kritik. Man bara jamsar med som en fårskock. Bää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 
på dem. Och de kanske är glada i mig, för jag käkar aldrig upp dem. Jag tycker faktiskt verkligen inte om smaken. Ett par små observationer bara innan vi går in på dagens egentliga tema. Ja, för några veckor sedan så tog jag upp det här med giftiga svampar och hur pundare har lärt sig att försöka få tillfredsställelse för sitt eviga sökande efter ruset genom denna billigare metod. Jag varnade då för vissa individers propaganderande för att käka flugsvamp. Jag menar, hur galet kan det bli? De sitter ju och flinar och påser att jag blir inte galen. Nej, det är svårt att bli något som man redan är. Däremot så kan man råka väldigt illa ut. Och strax efter att jag lagt ut den texten så nåddes jag av beskedet att en ung mamma, ja, hon kan knappast vara en gammal mamma i den åldern, en ung mamma i 20-årsåldern och hennes ettåriga dotter, de hade plockat just flugsvamp, tillagat den och blivit förgiftade. Båda avled. Det är en absolut mardröm. Det får bara inte hända. Och det här skedde i Lövestad då, tidigare förra året. Du kanske har läst om det. Jag hoppas bara att fler nu verkligen inte går på missbrukares romantiskt hyllande bullshit om giftiga svampars förtrollande egenskaper. Att sprida sån dynga, det tycker jag faktiskt borde vara straffbelagt. En annan sak som jag reflekterade över i veckan är vad som sker i USA. Hur vidrigt deras rättssystem faktiskt verkar vara på många sätt. Kanske att jag har fått upp ögonen för det för sent. För att jag har trott att det var rätt så fungerande. Mina första tvekande tankar blev om det. Det var ju när jag av kända skäl måste tillbringa hela 40 dagar i Filippinerna. Och det kan jag säga att varje dag var en plåga. Det är ett land jag hoppas att jag aldrig mer behöver sätta min fot i.
Men jag var ju där i juridiska ärenden och kom rätt nära polis och inte minst domstolsväsendet, som var en chockartad upplevelse. Absolut ren bananrepublik. Dock så skröt de över att mycket i deras rättegångsbalk, ja, det var uppbyggt och lånat just från USA. Och det jag såg, det fick mig verkligen att undra. Men visst så känner jag igen mycket av det som man kan se på olika dokumentärer om hur det fungerar eller inte fungerar i USA. Utan att värdera det, vare sig hit eller dit, så ser vi ju nu presidentkandidaten Trump som de släpar igenom, jag vet inte hur många olika stämningar och åtal. Samtliga de där drivs av åklagare som är uttalade Biden-supporters, som kandiderar som statsåklagare i exempelvis New York med slogans inför valkampanjen som att "Välj mig och jag kommer att ge mig på Trump direkt." Hur är det ens möjligt? Är det lag och ordning det? Fru Justitia, hon ska vara blind och givetvis ska inte rättvisa eller motsatsen. Det ska inte skipas på grund av åklagare och domares politiska åsikter. Det är ju ren dunderkorruption. Och bara om det så kunde jag, ja, jag kunde snacka ett helt program. Men lugn, bara lugn. Du ska slippa höra på det. Jag har ju följt rätt noga den häpnadsväckande rättegång som förs mot Trump i New York och där han närvarar på dagarna faktiskt, istället för att kunna ägna sig åt sitt viktiga valarbete. Man hindrar honom medvetet och det är direkt kopplat till Biden och Vita huset. Man har faktiskt funnit inpasseringsloggar att åklagare från Trump-rättegångarna regelbundet besökt presidenten. Ja, och de har väl då fått sina order kan man gissa. För det här är rent politiskt, ja, jag saknar ord. Det är som korruption, som illegal påverkan att det är, man häpnar. Det är så makalöst korrupt att mycket långa fängelsestraff borde utdömas direkt. Och det ska föreställa vara västvärldens föredöme, sägs det. Den fria världens främsta utpost som garanterar frihet, rättvisa och framförallt yttrandefrihet. Fy fan, vilken dynga. Jänkarna är så på dekis att de bara kan fullständigt hålla sig ifrån övriga världen i sin självpåtagna världspolisroll. Vi vill inte ha dem. Inte jag i alla fall. Och i vart fall jag har tappat all respekt och tidigare positivt tänkande om dem. De har samma sorts ledare av värsta PK-woke-sort som någonsin vi tvingas dras med i Europa, och det är vämjeligt. Man blir fan magsjuk. Men i alla fall så hände en liten detalj som upprörde mig extra. I domstolen i New York så sitter en korrupt domare som då har skrivit domen klar mot Trump redan innan rättegången började. Hans beteende får mig att undra hur kan han se sig själv i ögonen på morgonen och kalla sig själv för en riktig jurist? Nej, den gubben ligger mera på nivån av den där svenska tompavan jag talade om tidigare, det vill säga en supernolla. Donald Trumps frus mor, det vill säga svärmor, hon gick nyligen bort, det är inte alls många dagar sedan. Och givetvis så ska hela familjen närvara vid begravningen. Den tidigare presidenten säger till domaren att han behöver en dags ledigt för just den begravningen, en familjeangelägenhet. Och han är en före detta president av USA trots allt. Ska han behöva stå med mössan i hand och be en bananadomare om lov att få närvara vid sin svärmors begravning? Ja, och du har säkert räknat ut fortsättningen. Den där kretinen i svartrocken nekar. Han säger nej. Här ska inte tas någon ledighet, inte. Man tappar ju för fan hakan. Det har ingenting att göra med för eller emot Trump, utan vanlig, hederlig, medkännande mänsklighet. Nu var ju i och för sig Trump rätt god när han berättade det här, för man såg att hans blick hårdnade, att käkmuskeln rörde sig lite extra. Så förklarade han bara frankt att jag kommer att gå på min svärmors begravning i vilket fall som helst, så får de väl göra det de tycker passar senare. Jag bryr mig inte. Och däri instämmer jag fullständigt. När jag spelar in det här så har ju Trumpen också tagit sin första stora delstatsseger i primärvalen.
Det hände i Iowa och han gjorde kebab av det lilla motstånd som fanns. Fullständig jätteseger. Nu får vi se om det håller i sig och om han får behålla hälsa och orken. Ja du, innan vi går vidare. Jag påminner igen. Du har väl inte missat att trycka på prenumeration och tumme upp. Gör det du snäll. Det är mycket uppskattat. Vi behöver verkligen motionera tubens algoritmer nu. För att de beter sig inte riktigt som de har gjort förut. Det är någonting som är konstigt. Jaha ja, dagens huvudämne. Det är faktiskt något som fick mig att se rött när det först passionerades ut. Svenska barn oroar sig för att kriget kommer. Ja, det spreds snabbt faktiskt via media som för en sekund ja, också skötte sitt jobb tycker jag. Ja, det tror fan det att ungarna blir skakis. Ett par vilsna gubbs står och skrämmer slag, inte bara på barnen utan tror jag också på de flesta vuxna. Och vilka var det nu då som rullade ut sina skräckvisioner? Ja, en av dem är en person som av någon anledning innehar titeln general. Men som ensam kört den höga graden rakt ner i dynghålet. Mikael Bydén. Är det bara ödet som gör att han rimmar med Bydén? Ja, han är ju politiskt tillsatt för 9 år sedan av ingen annan än allas vår favorit. Supersossen Peter Hultqvist. Och han har i bagaget också att han ju aldrig någonsin har haft någon kontakt eller utbildning eller tjänstgjort i försvaret. Inte ens en tomhylsa. Bara det borde ju ha varit anledning att ha bytt ut den här gatustepparen redan första dagen den så kallade nya regeringen tillträdde. En ÖB ska inte vara som vilken korporal som helst. Han ska vara en person på miljonen som i händelse av krig ska ha så grundmurat förtroende hos folket att de faktiskt är beredda att följa honom ut i skyttegravarna. Se bara på historiens riktigt stora generaler som soldater och folk verkligen hade förtroende för. Den vi har är bara i klass med korporal Revär i 91:an. Har jag förtroende för denne gubbe? Nej, verkligen inte. Det har han förbrukat innan han ens fick det. Hans färgparaderande paradetrams, det hör inte hemma i hans roll. Det väcker bara förakt. När det sedan blev stora kärlekskarusellen på polishus Kungsholmen i Stockholm och vem som sist skulle klara sig kvar på plankan i den stora finalen, ja då drog han ju möjligen längsta strået. Men hela den saken går helt enkelt inte att ha som CV för en som ska leda en nation, en hel nation i krigets stund. Man ska ha respekt, förtroende och tillit till en snubbe som ÖB. Nej du, Mr. Kärlekskarusell, för dig skulle jag aldrig plocka upp ett vapen. För att med det i hand försvara vare sig dig eller landet. Till sin wingman när de nu sprang ut och spred krigshets och ödespropaganda så har herr ÖB en annan minst lika märklig stafflagefigur. Nämligen den här. Civilförsvarsminister Carl Oskar Bolin tjattrade på samma sätt och uppmanade till total motståndskraft. Totalis egen kvartur vi soldaterna. Det fanns en liten gubbe i slutet av andra världskriget som stod sa det också. Vi ska alla kämpa mot till sista man, totalet. Är de galna de här? Det här är ytterligare en galen moderat. Och ibland tänker jag att om jag fick anledning att ta livet av mig. Vad skulle jag kunna ha för god orsak? Då kommer jag på att jag en gång i tiden faktiskt var moderat. Och det skär i mig varje gång som jag faktiskt inser det. Tänk om vissa saker i livet faktiskt kunde göras ogjorda. Men att vara lättkammad tycks vara en moderat specialitet. Och hos biljardbollar händer det ju rätt ofta att de kompenserar med stora skägg. Jag tycker just att den här imamutväxten, han har i nyligt inte passat sig i sådana här sammanhang. Det måste vara någon jävla stil och flärd också på folk som sitter på höga ledande befattningar. Det går liksom inte att komma in och se ut som någonting som släpats in från gatan, tycker jag. Säg gärna emot. För det är säkert många, eller några i alla fall, som tycker att det är rasande grant med en häxbuske i ansiktet.
Ja, ja. Vad som däremot återigen är en svensk specialitet i pinsamheter, det är när totala imbeciller, folk utan vare sig vett, kunskap eller erfarenheter om någonting, plötsligt får en plattform att uttala sig från och hävda sin ledning på området. Här har vi återigen en snowflake sojaboy som varken har gjort militärtjänst eller mönstrat eller vet ett skit om våld och försvar. Precis som förre försvarsministern alltså. Mm-hmm. Eller en polismyndighet där inga chefer någonsin jobbat som poliser. I ett land där högste chefstiken hos tullen givetvis aldrig gjort en enda dags tullarbete. Till hösten så blir vi äntligen av med Bydén och han kan ägna sig åt amoressen fullt ut. Hur länge det nu funkar. När guldet försvinner från axlarna kanske inte attraktionen är så stor längre. Skägget Bolin, ja han går ut och frågar sig och ber folket att engagera sig i någon frivillig försvarsorganisation eller på annat sätt bidra till att stärka samhället. Frivillig försvarsorganisation, ja vi kommer in lite på det. Ja, en sak vore ju, tycker jag, att byta ut alla inkompetenser på ledande poster. Vi måste alla hjälpas åt för att stärka Sveriges motståndskraft, säger civil försvarsminister herr Bolin. Beredskap handlar om mycket mer än att ha konserver och vevradio hemma. Åh, tusan du. Och vad har samhället gjort för att folket är satt att organisera skydd, försvar och beredskap för och åt? Vad har dessa lealösa politiska ledare gjort för att folket också ska få det? Låt oss kika en aning på det. Enormt mycket finns att säga, men jag måste som sagt försöka begränsa mig. Och min faktiska, uppriktiga ilska den här gången. År 2020 så fattade regeringen beslut att rekommendera att privatpersoner ska ha beredskap för att kunna klara sig 7 dagar utan samhällets hjälp. Och det har de kallats för hemberedskap. Hemberedskap var det ja. Och sen när 7 dagar har gått då, för det går ganska fort. Vad gör vi då? Ja, inte kommer skägget Bolin att raka sig och skänka det som värmefilt i någon. Den Kalle Anka-regering som sitter nu, tillsammans med alla Musse Pigg-regeringar som föregått dem. Vilka förbannade landsfredare är det som egentligen har ställt till med detta debakel? Det är rätt lätt att konstatera faktiskt. Under kalla krigets dagar, under 50-60-talet, en bit in på 70-talet, då hade vi cirka 37 brigader. En brigad består av 5000 man av alla de slag för att utgöra en fungerande stridsenhet. 1964 brukar man säga, det var det år då den svenska försvarsmakten var som starkast och bäst rustad. Det svenska försvaret kunde vid krig då mobilisera 800 000 man. Flygvapnet räknades som ett av de största i världen med över 1000 flygplan. Och när jag tog värvning i flygvapnet 1969 och man fick en ordentlig gnuggning om hur vårt försvar såg ut, ja då sträckte man lite extra på sig minsann. Men från 37 brigader då så blev det cirka 0 vid millennieskiftet. Och det har vi en annan lättpolerad moderat för att tacka för. Nämligen den här olyckan. Och alla minns hans glappkäft. I januari 2013 så sa Reinfeldt inför flera journalister att han inte kunde se. Han kunde inte. Kanske han skulle behöva specsavers. Han kunde inte se att någon skulle vilja rikta ett militärt angrepp mot Sverige, minsann. Och därför så sa han, så behöver vi inte territoriellt täckande försvar. Han kan. Han sa också att inget alliansparti, det vill säga Moderaterna, Centern, Liberaler och ja, KDs, Kristdemokraterna, minns dem, för de är precis lika medskyldiga i det som vi upplever nu. Ingen av dem har haft en avvikande uppfattning om försvarsanslagen i regeringen. Den här så kallade statsministern kallade försvaret för ett särintresse. Minns du det? Ett särintresse. Jag höll banne mig på att tappa brallorna den gången han sa det.
Och idag så sitter hans handgångne man, Uffe Geléryggen Kristersson, i regering, och nu är det tydligen tvärtom. Bara 10 år senare. Är det någon som känner tro och tillit till detta infama gäng? Och det har ingenting att göra med politiska färger, för de är lika odugliga hela bunten. Och oduglingar utser andra på samma eller helst lägre nivå till att vara deras knähundar. Och på tal om det så ser mitt tips på ny ÖB till hösten ut som så att vi givetvis får en vaginal rekryterad hästsvans. Varför inte nuvarande fröken ÖBs blondie? Det är ju bara att byta plats. Sämre blir det väl inte. Ja, visserligen inte bättre heller, men det spelar ju roll. Jag sa nyss att på 60-talet så kunde vi ställa 800 000 man upp till väpnat försvar. Vad tror du att vi har idag? Jo, vi får vara glada om ens 20 000 man kan mobiliseras. Jo, du hörde rätt. 20 000. Allt raserat av de kretiner som nu skrämmer slag på dina ungar och vill att du ska käka barkbröd och ha vatten hemma för 7 dagar. Du svensk ska klara av att överleva i 7 dagar, säger de här gubbarna med darrande allvarsröster. De inser att de flesta, förutom de livrädda ungar som de lyckas skrämma upp, hånskrattar åt dem. Vi alla som gjort vår tjänst till landet i uniform och varit oerhört stolta över det. Är vi beredda att ta upp vapnen och riskera våra liv för de där ledarjonen? Eller för övrigt ett Sverige som väl med ens den största svårighet ens kan, ja, kan det ens kallas för svenskt längre? Ska jag ta en kula för att gangsterna i alla Sveriges städer ska kunna fortsätta sin terror på våra gator och torg? Allt medan noblessen åker på lyxkäkarmöten hos Klasse Schwab och utmanar vårt fosterland. Ska jag försvara min nation när det sitter Adolf-kopier som urusla från där lögnen långt borta i något annat land och bestämmer vad vi ska EU-göra här eller inte? Ska jag riskera mitt liv för att en svensk regering lämnar alliansfriheten och släpper in jänketrupper, atomvapen och utländska kaserner i vårt gamla fosterland? Ska jag öka risken för att bli nackad inom 5 minuter eftersom vi med medlemskap i en bidens NATO än mer retat upp vår stora grann i öst? Eller ska vi ha dubbla vattenrasoner och 3 spritkök så vi fixar stå emot när Ivan kanske kommer? Ska vi stå emot det kanske hela 2 veckor då? Eller vilka är då fienden som de här tondöva rundningsmärkena talar om? Kanske det är en annan fara än Ivan? Är det något internt? Något som mera kan liknas kanske vid Libanon och Iran för många år sedan. Ulf Kristersson sa vid konferensen Folk och försvar. Jag vet inte om vi ska behålla det namnet. Folk och försvag kanske vore bättre. Ja, han sa att svenska medborgare ska vara redo att med vapen i hand. Nej, han har inte så mycket djupröst. Att med vapen i hand och med livet som insats försvara Sverige. Jaha, ja. Ja, då framkommer det att faktiskt 44% säger att de är beredda att delta i det militära försvaret med fara för sitt egna liv. 18% tvekar på frågan och 38% är en hög siffra, vill jag säga. 38% är inte redo att göra det här. Och vilka är det då som inte är redo att göra det? Självklart vill jag som gammal stridspitt ställa upp för landet. Och det tänker väl kanske alla då vore naturligt för mig. Nej, säger jag. Det är verkligen långt ifrån säkert. Och återigen, vem är vår fiende? Vem? Vet du? Är det aliens som anfaller eller vad är det som gäller? I alla andra länder så har man en uttalad, utpekad fiende när man mobiliserar. Men vem är vår? Är det ryssen som ska tas? Ja, nu igen vill jag bara säga. Ja, kära tittare och lyssnare. Då behöver du inte bekymra dig om att fixa de där 7 dagarna, för det kommer att gå av svårt snabbare än så. Det sker idag ingen beredskapslagring av livsmedel i Sverige, och det finns inget ansvar på en statlig myndighet att säkerställa tillgången till livsmedel. När ICA-butiken har slut, då svälter du. Men din statsminister
Kristersson och korporal Revär ÖB och musselskägget Bolin, 38 år, ingen kunskap och erfarenhet. De säger att nu ska du vara beredd att offra ditt liv och slåss för ditt land, minsann. Mot vem? Med vad? I vems intresse? I vilkas intresse? Har de blivit injicerade med något skit från yttre rymden? Eller bara med något okänt på senaste World Economic Forum meeting? Varför det här totala vansinnet? Och det är den här naiva hållningen bland ledande politiker i Sverige och hela västvärlden under mer än 20 år som har skapat förutsättningarna för Putin att starta krig mot ett grannland. Han riskerar inte att möta något trovärdigt militärt hot överhuvudtaget. Ja, NATO säger någon nu. Ja, det är en diskussion för sig som vi kan hålla. Men tyvärr så var ju inte den här olyckan Reinfeldt ensam. Vår före detta, käre store, ja på flera sätt, vår älskade ledare, statsminister Göran Persson, han skriver i sin bok då att under hans tid så halverades försvaret. Jag undrar om det inte hade varit bra mycket bättre om man hade gjort det med sitt midjemått istället. I de försvarsbeslut som fattades under Perssons sorgliga tid så blev nedskärningarna inom försvarsmakten dramatiska. Den tidigare försvarsministern Mikael Odenberg, som nu satt bara en kort tid tillsammans med Reinfeldt, ja, han säger nu att vi har varit konstant feltajmade i över 100 år. Han avgick ju som bekant, pangbom, när han fick nog av tokfreddan. Och det hedrar ju den karen väldigt mycket, måste jag säga. Men istället för att uppmana folket att förbereda sig för krig, så kanske ÖB, försvarsminister, statsminister och de övriga, de kanske skulle ta sig tiden att besvara frågan, varför? Varför anser våra ledare att det helt plötsligt är ointressant att ägna sig åt några som helst ansatser för dialog, samarbete och fred i regionen? Man har ett eget ansvar i det här läget, säger ÖB-korporal Bydén. Det vill säga, du som inte har kunnat påverka ett skit, ja, du har plötsligt ett stort ansvar. Stollar som korporal Revär och hans politiska koppelhållare har dock aldrig något att be om ursäkt för. Nej, de behöver aldrig be om ursäkt. Under efterkrigstiden så gjorde man stora svenska försvarssatsningar i landet. Som mest så spenderade Sverige ungefär 4,7, nästan 5% alltså, av BNP på försvaret under 1950-talet och en bit framåt. Men de mest omfattande neddragningarna skedde i samband med försvarsbesluten 2000 och 2004. Försvarsutgifternas andel av BNP sjönk från 2,6% bara för 30 år sedan, alltså 1991, till 1% år 2017. Men fram med spritköket och barkbrödet bara, du svensk av fredad stam. Var och en för sig själv. Ingen kommer till din undsättning när det smäller. Nå, kära tittare och lyssnare. Vad känner du? Litar du på våra turbokäftar bland regering, riksdag och tillsatta inkompetenser på alla olika myndigheter? Jag är verkligen ingen anarkist. Jag vill att det ska fungera. Jag vill vi ska ha de bästa och mest lämpliga ledarna på alla nivåer. Men upplever vi någonsin att vi har det? Är allt styrt av EU och strax NATO? Klasse! Schwab! WHO, jag vet inte hur många fler organisationer med miljoners överbetalda kringflackande icke-existenser som nu gör allt för att det aldrig ska bli bättre för dig och mig. Utan hela tiden är det bara nya svarta steg neråt i den mörka källaren. Hur vänder vi på det? Går det ens att vända? Ja, du. Om det verkar som att jag är lite sur och raljant idag och till och med ger mig på lite personangrepp mot vissa, ja, de förtjänar inte bättre, även om jag i normalt sett inte försvarar det. De här människorna sätter oss, landet, folket, men de sätter oss i utsatt position med risk för, ja, för vad? Det är deras fel att vi häcklar och
raljerar och driver och kritiserar dem. Det har de förtjänat till 110%. Det finns inte 110%. Jo, i vissa lägen så finns det faktiskt det. Ja, mina vänner, rita nu för fullt i kommentarsfältet här nere, men som vanligt, med god ton, tack. Och med det, ses vi nästa vecka. Ja, vi får se. Om inte någon har kommit och snott vårt barkbröd innan dess. Hej då.